Det är fredag kväll den 12 juni år 2015. Klockan är strax över 18, 18:20 ungefär. Vi befinner oss på Solnavägen i Solna. Väldigt fint väder idag. Sommaren är här kan man säga. Nu studerar vi omgivningen här en stund. Folk som är på väg hem. Vi har Millehuset framför här. Och järnvägen som går upp till hela norra Sverige och till södra Sverige. Korsar här precis vid Solna. Och nu ska jag stoppa inspelningen. Det var inspelat fredag kväll efter klockan 18:20 i Solna, längs Solnavägen den 12 juni år 2015. Av Gagarin, klart slut.